Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag har jag skaffat mig ett barn. Det här är en ringlight och jag är så löjligt taggad, så jag tänkte att ni skulle få vara med på det här lilla äventyret. Om ni har följt mig ett litet tag så vet ni att jag har haft problem med mitt ljus i mina videor sedan vi flyttade till Göteborg, och det är helt enkelt för att jag har inte samma utrymme att ha alla mina lampor uppe och är inte så nöjd. Jag sitter i vardagsrummet och det är olika ljus och så. Och jag tror att min lösning på detta är en ring light. Och jag är omöjligt taggad. Så när jag frågade er på Instagram vilka ni har, vilka ni är nöjda med, så var ni väldigt väldigt många som var nöjda med just den här. Och det här är Mirror Mirrors egna ring light. Och när jag skrev det så skrev de faktiskt till mig, frågade om de fick skicka en sån här till mig. Så jag har fått den här gratis, men jag har inte, vi får inte betalt för att göra den här videon. Så jag vill bara ha det sagt. För er som har hängt med ett år eller mer tillbaka, så har jag en spegel ifrån Mirror Mirror som jag har framför mig just nu, som är otroligt osmidig där jag sitter just nu tyvärr, eftersom jag har så litet nu. Men som jag älskar och har använt varje dag. Jag slänger in några bilder här såklart. Sedan jag har använt den varje dag sedan jag skaffade den. Men nu är jag så jävla redo att liksom köra med en ring light. Och det verkar Harley också. Han är här bakom kartongen om ni undrar. Han är lite mammasjuk. Jag är verkligen omåttligt taggad, så jag tänkte att ni skulle få vara med. Först har jag tagit fram lite information om den, för att det har jag ju här givetvis. Den här finns alltså på mirrormirror.se. De skickar ifrån Stockholm, de skickade den till mig i fredags. Idag i inspelande stund så är det måndag, så den kom väldigt väldigt fort. Den kom också med DHL, så den kommer inte med Postnord. Det här är i alla fall ett LED-ringljus och den kan både dimmas från 3200 Kelvin till 5600 Kelvin, och den kan då dimmas, nej förlåt, färgtemperaturen kan dimmas. Det är liksom hur varmt eller kallt det ska vara då. Ju högre det är, desto kallare är det, tror jag. Och sedan kan den också dimmas från 10% till 100% om man inte vill ha fullt ljus, vilket är helt fantastiskt om det är så att man använder ringlighten till någonting annat än att filma. Till exempel när jag livear kanske jag inte behöver samma ljusstyrka och sånt. I den här då så är det själva ringlighten. Jag behöver inte hålla den här hela tiden kanske medan jag pratar. Så är det själva ringlighten då, det är ett stativ. Det är också ett mobilfäste och det är en rund spegel. Vridbart fäste för tillbehör. Portabel väska. Och det drivs av en medföljande strömkabel som är 3 meter lång. Asbra. Det står massa också här produktinformation och sånt. Jag lägger upp allting sånt här. Jag kan också länka den där nere. Det är inte en reklamlänk, men jag länkar den ändå så att ni kan hitta den ifall ni är sugna. För att jag vet att ni är väldigt många som har liksom frågat vilka ringlights ni ska köpa. Och det är ett väldigt bra sminkljus att börja med om man vill ta lite snygga Instagram-bilder och sånt. Om man inte vill ha, jag har ju liksom två softboxar där, och sen har jag en softbox som jag egentligen inte behöver ha, men det är för att bakgrunden inte ska vara så mörk. Så är det, men jag ska börja med att öppna den här, så får vi se hur det ser ut inuti. Var det här allt? Den kom i en jättesmidig väska. Och sen tror jag att stativet ligger här nere. Mer kartonger, precis vad vi behöver i det här hemmet. Så det här är stativet. Det är inte säkert att jag kommer behöva stativet, för att jag har ju stativ på kameran och så. Jag vill ju ha kameran och ringlighten på samma. Så att kameran liksom är i mitten utav ringlighten. Så att jag väntar lite med stativet. Jag ställer bara undan det och ser om jag behöver det. Men ni kan ju få se bara hur den ser ut lite. Den ser alltså ut så här. Det är ett vanligt ganska standard stativ. Ser inte ut att vara något superstarkt stativ, utan det är ett ganska standard, samma som är till mina ljusboxar. Jag gillar ju verkligen det här, att hela grejen kommer i en väska. Supersmidigt, för jag kan tänka mig att jag kommer vilja ha den här med mig ibland när jag är iväg och filmar saker och sånt. Okej, vi ska se här. Så här ser den alltså ut inuti, vill jag bara visa. Strömsladd verkar det här vara. Här verkar också mobil
tillbehöret var då perfekt när jag kommer live, hörni. Men strömsladd och mobilgrej. Den här känns också som att det är ganska bra kvalitet, vilket blir perfekt, jag kan ha den både liggande och stående telefonen. Så den här får vi testa, jag liveade ju igår kväll i inspelande stund då. Så att det blir kanske lite tag innan det blir en live, men ska vi se. Det kommer en manual. Jag lever inte det livet. Här är själva ringlighten liksom. Så jag börjar väl att klä av den här. Han är inte så tung, det är han verkligen inte. Men wow! Så här ser den alltså ut. Jag ska ta bort de här också. Okej, så här ser den alltså ut. Själva lampan liksom. Här uppe på... här så är det då den här hur varmt eller kall den ska vara och hur mycket det ska vara. Här bak är också på och av knappen. Nu ska vi se här. Samt elsladden liksom. Mycket lovande, den känns jättelyxig verkligen. So excited. Okej, där kan man sätta då. Jag kommer nog behöva det här stativet komma på nu, för att jag har inte ett sånt uttag på kameran. Vi får se lite. Men så ser själva lampan ut. Så jag lägger ner den en sekund. Och här är då kartong med lite, okej, här var en liten mirror kartong. Och den här spegeln då som man kan ha i, som jag inte kommer använda just nu, men det är bara en sån här fot som man kan glida in liksom. Och sedan är det en instruktionsbok till. Jag undrar hur jag ska ha den här med kameran liksom. Men det är ett senare problem, nu ska vi se hur den funkar. Jag kommer sätta i den här ringlighten nu i väggen och så ska jag inte starta den. Och sen ska jag sätta upp stativet bara, det är lite svårt att visa er här nu bara. Sen ska vi få se hur det ser ut. Okej, jag har satt den nu på stativet och jag måste säga, stativet är betydligt så här mer sturdy, alltså förstår ni, än vad jag trodde. Jag tyckte först att den kändes lite så här flimsy, lite, ja men du vet, lite lätt att röra på, men den känns väldigt bra nu när den här sitter på. Jag har också kommit på att den här grejen då som man kunde sätta, den kom ju så här då, som man kan sätta mobilen på, den snurrar ju av. Så om jag nu, jag ska snurra här så ni kanske förhoppningsvis ser lite, vänta. Hoppla, ni vet det här med att få allting att visa för er också. Jag kan ju inte ta av kameran och visa er, för att ni spelar ju in på den. Men då gör man helt enkelt så här, att man glider in den här lilla pucken eller vad man ska säga. Jag sätter den åt det hållet tror jag. Så att den sitter där. Sen så kommer jag snurra fast kameran på den här, så att kameran kan sitta mitt i och sen filma liksom. Det är tanken. Men den här sitter inte riktigt fast, förstår ni? Den här liksom, så jag är rädd att min kamera kommer flyga iväg. Men det kanske blir bättre, för där är det liksom, ja, jag vet inte riktigt. Men jag tänker att kameran kanske är så pass tung så den sitter liksom bra där. Det får jag testa. Nu ska jag sätta i elsladden. Den är avstängd så att den inte puffar på nu när jag så. Den här skulle ha 3 meter, det är det nog fan. Sladden, den är sjukt lång. Ska dra ut min mobilladdare som sitter här bredvid mig. Nu har jag satt i den då. Ska vi bara göra ett första puff, nu kommer ni få det jätteljust. Okej, inte jätteljust. Så ska vi se här nu då, nu ska jag få se, jag höjer den lite först. Nu är den på 10%. Oh! Oh lord, vad ljust. Vi sänker den lite bara för att ni ska kunna se. Nu är det ju liksom helt vänt då. Och det här är liksom, där ser ni vad kallt det blir. Det här är 5600 Kelvin. Om jag drar ner den här till 3200 Kelvin. Oj, jag har inte riktigt skruvat fast den här såg jag nu. Ja, det gör ingenting, jag får göra det sen. Så är det väldigt, väldigt varmt. Och det gillar jag. Gud, den här är så lyxig. Alltså den är så bred och det. Jag trodde att den skulle liksom vara... Jag vet inte vad jag trodde. Jag trodde att den skulle vara mindre. Jag vet inte varför. Men jag tänker att jag kommer spela in mina videor ungefär i någonting sånt här tror jag. Alltså lite kallare. Ni ser att det kommer bli betydligt kallare då. Så nu stänger jag av den här sväng bara. Och så ska jag snurra runt den här så att ni ser bakgrunden då. Den kunde bli lite varm. Stod det i liksom så. Om jag nu stänger av min spegel, sminkspegel, då är det så här mörkt. Alltså, överlag inte jättedåligt ljus, jag kan absolut sminka mig i det här och så. Men för sakens skull, så om jag nu då
Nu ska vi se, vi drar ner den här till 10%. Oh lord, ni ser ju liksom, den här kommer vara lite högre upp. Jag tror att den kommer vara ungefär, om ni tänker, ungefär här. Men jag vill att ni ska se lite. Så här då, så nu ska jag bara visa hur ljus jag kan bli. Oh lord, vad ljus det är. Så där kan inte jag sitta, kan inte jag, alltså jag är så nöjd nu. Jag kan inte sitta så, utan jag håller den på ganska lågt här, 10-20% någonting. Så ska vi se lite nu då med, det här är alltså typ dagsljus, det här är det varmaste då. Då ser ni om jag vill ha en varm bild eller någonting för att det ska se, ja men du vet, lite varmt ut. Så kan man ju ha det, och det finns tillfällen. Och sen kan jag ju också vara jättekall, så här kall kommer inte jag vilja ha det. Jag vet att många gillar den här viben typ på Instagram och så, har ganska kalla bilder, men jag gillar typ det här mellanläget. Det brukar jag ha på min spegel också, för den har liksom varmt, kallt eller dagsljus då, som man kallar det. Så jag tror att det är någonting sånt här då som jag kommer att ha. Ni kommer ju givetvis inte att se ringlighten när den står bakom. Men oh lord, hoppas inte ni ser nu, jag har haft det här sminket på mig hela dagen idag. Så man kan hoppas att ni inte ser riktigt hur det ser ut, men det här ljuset känns ju helt fantastiskt. Jag gillar verkligen, alltså kolla vad ljus, nu slängde jag lite på marken, kolla här vad ljus, det var det där jag menar. Nu ramlade den här bort, tänk om kameran hade suttit där på. Men det finns säkert en lösning på det, det är nog bara jag som är lite korkad. Kolla vad ljus det kan bli, det här kan ju, så här kan ju ingen ha ens. Så här ljus det jag aldrig haft det, så här gillar jag. Jag gillar den bara lite. Men jag menar, det här är väl typ lite mer realistiskt liksom. Och så får man ju andra inställningar och sådär givetvis på kamera. Alltså på kameran, ni ser vad mörkt det blir utan. Och det här är 10%, säg då att jag kommer ha den ungefär på det här. Ska se, så här är alltså skillnaden utan en ringlight, med en ringlight. Alltså, och det här är alltså kanske på 20, mellan 20-30% kanske. Jag menar, kolla bara, nu blundar jag. Det här är fullt alltså. Så ni förstår ju att jag har velat ha en ringlight forever, eller hur? Jag stänger av lite grann varför vi ska prata. Så överlag alltså, den här kostar 1849 kronor. Än så länge känns det för jävla bra. Det måste jag verkligen, verkligen säga. Jag ser fram emot att testa den lite, se hur det känns. Hittills är jag väldigt glad för den här prislappen, det tycker jag verkligen. Ska bli kul att se hur mycket bättre videon och sånt kommer bli. Jag gör en uppdatering på Instagram kommande veckorna nu, så att ni får se skillnaden. Och sen så lovar jag återkomma liksom med mer resultat. Gud, jag gillar den här biten nu. I'm beautiful. Så jag hoppas att ni tyckte om den här lilla unboxingen. Jag är löjligt taggad, jag hoppas också att ljuset kommer bli lite bättre givetvis på min kanal från och med nu. Så tack så mycket för att ni tittade. Om ni är sugen på ringlight, eller mer specifikt den här ringlighten, så är den alltså från mirrormirror.se. Tack så mycket för den här produkten hörni. Tack så mycket för att ni är här och tittar. Glöm inte bort att prenumerera om du inte tidigare har varit här. Så syns vi igen i min nästa.